Vill du ha den stora pizzabiten? En stor bit? Mm. Stor. Kan du säga stor? Stor pizza? Stor pizza. Mm. Tycker du om korven? Korven. Var det god pizza idag? Orkar du äta upp den där stora biten? Är du säker? Akuaito. Mm. Mm, lök. Det är jättegott här. Mm. Pappa, vill du ha stor pizza? Den är lite stark. Stark? Den pizzan är lite stark. Och den pizzan, den är till för Alfred. För den har vanlig korv. Den är quite low. Men den är jättegod. Den tycker du om, eller hur? Den pizzan tycker du om. Den, tycker du om den? Ja, kolla. Tycker du om den? Den. Gå där, ät inte upp all korv, för då blir det bara pizza, då blir det bara deg kvar. This little boy asked me for the biggest piece. I cut these in half and then I was going to give him one and he said, no, I want the big one, the huge one.